Ellens lista handlar om det här idag. Ja, men speciellt när det kommer till julklappar. Uff, det är en väldig julklappsstress. Så nu tänkte jag gå igenom det här punkt för punkt, hur det är hemma hos dig, kanske. Punkt nummer ett, är det tecken på att man är stressad? Eller det här händer när du är stressad? Ja, typ, eller så vet du, eller så här är det för alla typ. Så jävla oklar lista. Men här är liksom försök nummer ett. Ja. Till att skapa relaterbar radio. Ja. Hela ditt hus eller lägenhet, du hittar liksom, hela huset är fyllt med små konstiga kryptiska lappar. De här lapparna består utav... Nej, men de... Ja, oh, jag vet inte var är vi någonstans här. Oh, ska vi ta om det eller? Ja, oh, fuck my life. Men det var skratt från synd. Början. Jag visste att det skulle bli så här. Ja, det gör ingenting. Det var lite härligt dock. Där är Vakta med Energy. Ola Lustig. Ellen Bergström. Och Daniel Paris. Yes, vi delar morgonkompisar. Hoppas du har en trevlig morgon. 21 oktober är det inte, utan det är december. December. Är du lite julstressad, Ola? Ja. Har du svårt att hitta orden? Det är mycket att tänka på. Bra, Ola. Då har jag en lista just för dig. För nu är det dags för den här programpunkten. Ellens lista. Bam! Ja, och idag så handlar det om julklappsstress. Julklappsstress nummer ett. Hela huset är fyllt med kryptiska meddelanden på lappar. Och då kanske ni undrar, vad menar hon nu? Jo, det jag menar är att när man ska skriva ner till exempel... Det, ja, men hela julen består ju av någon slags... Det är ett hemlighetsmakeri. Ja, det är hemlisar. Det är hemlisar och det är tisseltassel liksom. Pyssel och prassel. Så när man ska skriva ner saker, så kan, eller till exempel julklappar, så kan man inte skriva rakt upp och ner. För det finns ju väldigt klåfingriga och nyfikna människor i din närvaro. Oh, ja. Så då får du skriva så här... Vilken julklapp du ska köpa fast du skriver det på andra sätt. Kodspråk. Men eftersom du har varit så pass stressad när du har skrivit det här så minns inte ens du själv vad du har skrivit. Oh, den är hemsk alltså. Det har hänt mig. Classic. Mm. Ett annat tecken på att du är julstressad är... Att den 23 så sitter du på golvet och sliter upp alla dina paket som du har köpt. Varför det? Jo... För att du har glömt bort vad som ligger i dem. Ah, men ja, och du har gjort den klassiska post-it-lapps-grejen. Ni vet, man klistrar på en liten lapp och skriver namnet och den här ramlar ju bort. Ah. Så man vet inte vad det är i den. Post-it plus att man då inte kan skriva på paketet vad det är i. För att då kan ju någon klåfingrig se det. På plats nummer 3 så passar det även in det här med dubbelshopping. Då kanske ni undrar... Vad är det? Ja. Jo, så här är det. När man är väldigt stressad och man ska köpa julklappar så tänker man så här, nu ska jag köpa en julklapp till mamma för det har jag glömt bort. Och sen fastnar det här huvudet. Ja, så blir det bara till mamma. Precis, det blir bara julklappar till mamma. Vilket gör att när du då har rivit upp alla de här paketen när 23 så märker du att du har bara köpt BH och morgonrock i storlek large till mamma. Besatt av present till mamma. Då blir det liksom, ja... En liten storlek för stor till lilla syster på BH. Nej, men det kan bli vad som man får det på hjärnan liksom. Ja, och så får alla andra bara massa skit som man har hasplat ihop. Och så får mamma allt det här. Nu är det här världens sidospår. Men så där gjorde vi med våran son. För han var väldigt, han föddes för tidigt. Så han var väldigt underviktig när han var liten. Och då sa de till oss på BVC att vi måste vara tvungna att mata honom typ varannan timme. Och så att han, och vi fick det där på hjärnan. Vilket ledde till att han var ju så här groteskt överviktig när han var 1,5. Och vi gick fortfarande runt och sa till folk så här, jo, nej, men han ligger lite under kurvan så att vi måste mata honom. Och alla runt omkring var så här, men han får ju knappt plats i barnvagnen. Man ser ju, han har ju liksom ingen hals. Det är bara en dubbelhaka. Sluta mata. Vilken söt 4-åring. Ja, han är 2. Det bara fastnar liksom. Ja, det var ett sidospår. Tack så mycket. Det här var Ellens lista. Mm.